heter Maja Ramström och jag är 8 år. Och jag går på jumpa och dans. Och jag tycker det är roligt att dansa för mina ledare, snälla och kompisar. Och sen på jumpan då får vi volter och hjulingar och kullerbyttor och så. För mig ska en ledare vara att den är snäll och säger bra saker som man vet hur man ska göra. Så den inte säger saker eller den visar hur man ska göra eller så. Tycker du är bra inom idrotten och vad är värdefullt för dig?